Nej. It's not a walkout. Oh, den stod flaring for. Jag har ett väldigt bra tips till er. Hur ni kommer få ett gratis 50 000 coins paket. Okej? Okay? Innan ni börjar tjata nu. Åh, det är inte gratis. Det är en SBC. Jo, det är gratis. Believe me. Men innan jag visar er hur ni kan få ett gratis 50k-pack så kommer jag visa er hur ni kommer få ett gratis 45k-pack. Till och med. Så ni kommer liksom få två stycken gratis packs och det är grymma packs ni kommer få. Och jag tipsade vissa om detta i min förra livestream. Det var någon som skickade som fick någon så här superbra spelare. Någon som skickade fick en legend. Som ni ser här, Squad Building Challenge Paris. Man får alltså ett 45k-pack. Och PSG-spelarna är inte alls dyra längre i och med att denna SBC:n kom ut för så pass länge sedan. Så alla har typ glömt att denna redan finns. Så gå in och gör denna PSG. Jag hade vissa av spelarna redan i min klubb, men jag la bara 5000 coins på att få det där 45k-packet. Och det är garanti på att få ett antal visst rare guldspelare och sådär i ett 45k-pack. Alla spelare har ju typ en lägsta nivå kring 1000 coins. Så får du då 10 stycken spelare så har du liksom 10 000 coins som du kan ha lagt in för att få det. Men jag la bara in 4000 coins och detta är packet jag fick. Yes, jag hade alltså vissa av de här PSG-spelarna redan i min klubb och... jag har lagt totalt typ 5k för ihop dem jag inte redan hade. Bland annat var det Krychowiak tror jag som kostade mest 2,5. Så var det någon annan spelare för 1k och någon annan spelare för något 1000 också. Men cirka 5k och jag kommer alltså få ett guldspelar... vad står det? Guldspelarpaket Elite. Vilket är ett 45k-pack som är riktigt nice. Och 1000 coins. Så jag menar vi skickar den där. Boom! Vi får ett 45k-pack och 1000 coins. Och jag la ungefär 5k, vilket betyder att jag bara behöver spela värde 4k i detta packet för att gå profit. Så det är ett riktigt enkelt sätt för att få bra packs. Liksom leta upp dolda squad building challenges. Den har typ aldrig varit med i en video eller en stream. Vi kör ett kungakrona pack. Okej, är ni med? 3, 2, 1. Boom, kom igen och walkout, snälla. Nej. It's not a walkout. Oh, den stod flaring form. Oh my god, mitt pack. Vi får en inform. Woo! LOL. Vi får Keen. What? Alltså jag har aldrig haft den här på mig. Varken i en video eller en stream eller någonting. Och första gången jag tar på mig den så får vi en inform i ett pack. Varför gjorde jag inte det tidigare? Nu då. Målet är att få ihop 4k härifrån. I så fall har vi gått profit. Och vi har liksom... 15k redan. När vi redan... 5-6k profit. Och vi har spelare kvar. Riktigt nice. Och Fernandes också. Shit. Så ja, som ni såg, jag lyckades packa en inform i det 45k-packet genom att göra denna. Jag la alltså 5k och fick ett gratis 45k-pack där jag lyckades packa en inform. Så jag gick verkligen profit på detta. Men man kan ju liksom få en Ronaldo. Det är ingen som vet när man får de här grymma spelarna. Och det är ju verkligen större chans att få det ett 50k-pack, 45k-pack än att få det ett 75k-pack till exempel. Så det är full garanti på att ni får era coins tillbaka när ni gör denna om ni inte köper det dyrare än för 10k. Så ett tips, gå in och gör den. Vidare nu då till 50k-packet så har vi här då legendarisk. Man får alltså ett sällsynta spelare-paket, vilket är ett 50k-pack och... jag kommer ihåg, jag la 11 000 coins på att få detta och man får alltså 12 stycken rare guldspelare. Tänk att alla spelarna går för minimum på 1 000 coins, får du alltså 12k tillbaka, minst. Får du en bra spelare så kommer du gå plus. Det är liksom en gratis chans på att få världens bästa spelare på FIFA. Jag kommer visa henne vilket lag jag använde för att klara av denna. Det kostade 11k tror jag, efter alla position changes. Innan det tror jag det låg på cirka 7-8k. Har ni många sådana här brukskort i er klubb så kommer det bli mycket, mycket billigare än vad jag fick lägga på det. Så ja. Här kommer packet. Boys and girls, we have done it. 11k ungefär för det här. Och vi har lyckats fixa loyalty glitchen äntligen också. Fått 50k pack för 11k. Alltså det är riktigt bra egentligen. Jag fattar inte varför inte alla gör det. Vi lämnar in det, laget. Badabim badaboom. Dalen pack är det många som skriver. Vi har fått ett 50k pack alltså. Okej, vi gör så, jag öppnar med näsan. Sen vänder jag mig om och sen kör vi dalen pack. Scrolla längst till sidan, okej? Och sen nu då. Ska jag scrolla hela vägen till kanten.
Det är ändå ett 50k-pack, det kan vara någonting riktigt nice i detta packet. Det är ett Dalen-pack, det är ett Spindershare kind of pack. Vi har öppnat det med näsan och det är ett no-look-pack. Vi har alltid samma. Vi är längst bort till höger. Vi har över 80-rated, kanske inte jättebra dock. Vi har Dire, Sunny och Fellaini. Kom igen nu! Oh my god. No way. Aj, vad dåligt. Men om vi säger så här, jag köpte det för 11k. Där har vi ungefär 3k, lite mer än 3, typ 3,5 kan vi räkna på någon. Vi får ändå 16k tillbaka liksom. Så det är nice, vi går på profit. Hur som helst, det där var två stycken sätt att få SBCS billigt. Vi har både 50k-pack och ett 45k-pack och gjorde båda för under 10k. Och vi gjorde profit på båda två, så tips, gör dem. Det var alltså allt för idag, jag hoppas ni gillade videon. Smash en like, kommentera hashtag MBG. Och om du inte redan gör det får du jättegärna prenumerera på YouTube-kanalen. Välkomna alla nya prenumeranter. Vi ökar något enormt för tillfället, vilket är så galet nice att se. Så tusen tack för den grymma supporten på senaste tiden. Det är bara att fortsätta så här, så kommer vi nå nya höjder. Och ni får helt enkelt ha det bäst, så ses vi i nästa video. Tjena!